För flera år sedan gjorde Ken Rutgers offensiva tacklingar i NFL. Nu försöker han tackla hälso- och sjukvårdssystemet och läkemedelsindustrin. Allt började efter att hans fru Cheryl drabbades av livsförändrande neurologiska skador efter att ha fått Modernas covid-19-vaccin. Paret driver nu en hemsida för att dokumentera fallen av vaccinskador och tillhandahålla resurser för offren. I programmet The Nation Speaks sade Rutgers att trots dokumentationen av över 500 skriftliga och filmade vittnesmål har de inte fått mycket hjälp från USA:s livsmedels- och läkemedelsmyndighet FDA och USA:s nationella folkhälsomyndighet CDC. So basically you have handed to the CDC FDA on a silver platter all of the information that they would need to study what's going on and still not interested. Is that right? Well, we've had a couple of Zoom meetings with some of the administrators at the top of the FDA and have not been able to get any traction or response or help from them. So it's been a surprising barrier to getting these people help. Fastän de är ovanliga så inträffar allvarliga skador från covid-19-vacciner. Rutgers har dokumenterat vittnesmål från hundratals offer och tiotusentals fall har rapporterats till VAERS, Vaccine Adverse Event Reporting System, ett system för vaccinbiverkningsrapportering i USA, även om de inte har blivit oberoende verifierade. Trots detta har det blivit tabubelagt att tala om vaccinskador och det kan leda till att du till och med blir censurerad på nätet. Och när det gäller offrens sjukvårdskostnader täcks de av vaccintillverkarna eller av FDA. No, and you know, if you take these experimental vaccines, then you're not covered. It's kind of a buyer beware at your own risk if you get injured, at least right now. And we're trying to get Congress to put a bill together that would at least try to make these people whole financially. Some of them have had to sell their house or take out a mortgage in order to pay for medical expenses. It's just crazy. Några av offren involverade i Rutgers ansträngningar har varit frivilliga deltagare i vaccinförsöken. Och de säger att det som är mest chockerande är bristen på stöd och intresse från vaccintillverkarna och de federala myndigheterna. Det upptäcktes nyligen att OSHA, den federala arbetsmiljöorganisationen, som av Biden-administrationen fått i uppdrag att se till att privata företag inför vaccinmandat inte verkställer kraven på att samla in information om vaccinskador. Myndigheten uppger på sin hemsida att detta beror på att de inte vill avskräcka arbetstagare från att vaccinera sig mot covid-19 och inte heller avskräcka arbetsgivare från vaccinationsinsatser. När Rutgers fick frågan om hur han ser på detta sa han att det verkar som om den federala myndigheten stoppar huvudet i sanden. What's the motive? I don't know. That's a good question. Rutgers säger att offren i hans grupp kommer att fortsätta sina ansträngningar för att bli hörda, hjälpta och bli undersökta för att förhindra att andra ska behöva genomlida samma följdverkningar av vaccinerna.